Jag ser att det här är ett hopp som inte är byggt för dig. Det här är för någon annan. Ja, det är lite för litet. Det är för Ida, Mickis, Maja och Emilia. Ida är då min flickvän. Hon ska försöka klara 360. Och de andra ska bara ha kul också försöka. De har liksom inte lika mycket press. För... Men du har satt press på Ida. Ja, och då, det är slutet av säsongen. Hon måste ju kunna 360. Annars kanske det tar slut. Jag hör att er relation står på spel idag. Oh, tur att vi inte är gifta än. Men vi kör då. Ja. Var ska vi flippa ifrån? Erik säger att man inte behöver så mycket fart. Det här känns ju som jättehög fart. Börja här då. Har Erik berättat något hur man gör? Han säger, kolla på mig. Okej. Okay. Så här gör man. Aha. Alltså, du får inte ha med det här på huvudet. Nej, jag behöver inte ha med. Jag lärde mig 180 av Mattias. Ja. Han sa, gör så här. Och så klarar jag det. Och nu menar Erik hemma, du ska typ göra så här. Och så blir det så där, och så blir det så där. Då är det så lite svårt. Du börjar med ett hopp, eller? Nej, men jag bara undrar, ska man hoppa till höger eller till vänster? Vart du vill. Vart du vill? Ja. Men, alltså, är det jättestort till vänster eller jättestort till höger? Hoppa i mitten. Okej. Okay. Okej. Jag vågar inte riktigt. Jag ska köpa direkt. Ja, men det ser bra ut. Boom. Vi är inte skilda än. Jag trodde bara du skulle hoppa vanligt först. Va? Ja. Nej. Gud, det här såg jättebra ut. Maja då? Ja, jo. Nu känner jag press. Hon körde ju direkt. Ja. Fan. Maja dropping in. Oh. Hey. Erik gräver upp en plats för Ida att stå och lyssna på honom. Okay. En gång till då. Och så kommer du in. Och du kan vara lite mer... Du behöver inte luta så här. Inte luta så här. Ja, men, och sen skrattar du för att det är dåligt? Nej, men du lyssnar inte en sekund. Du ska vara... Jag är inte berätta, men bra snurrat. När du hoppar upp så ska du komma mer rakt så här. Så du slutar här. Du kommer och hamnar där. Nej, vänta så. Nej. Alltså, vänta. Ja, varför armarna kommer där? Nu gör du så här. Men du ska... Komma med bröstet också. Ja, exakt. Ja, det är bättre. Mycket bättre. Gör så igen. Nej. Ja, men du hoppar in. Du kommer inte upp så mycket, men det var bra. Ja. Nu har du. Kör den två gånger till. Och så kom. Men jag kommer ju vara helt... Okej, men gå upp och kör då. Jag vill också hoppa. Jag kan hoppa på den här konstiga då. Ska jag visa? Ska jag visa hur det går till, eller? Ja, gör en 360. Okej, what up? What up? I'm gonna show the ladies how you do it. Wow. Vad hör du? Alla bara, åh fy fan vilket död. Okej, Ida, kolla då. Så här får armarna. Oj. Oh. Men Ida, om jag hade varit du hade jag tagit lite mer fart. Men jag vågar inte då. Nej, det är lugnt med den farten. Vad sa du? Det är lugnt med den farten. Ja, okej. Okay. Ta dubbel så hög fart så sätter den. Du sa att farten var okej. Ja, men du måste börja någon gång. Det var jätteroligt. Kolla, hon är glutenintolerant. Hon har tagit men två kommande. Men du säger att du har med dig skita ner det om du tar i. Det kan ju spruta från vilket håll som. Nej, men nu. Du, innan du bajsar på dig. Nej, men. Jag ska också snurra en. Såg du, det är ganska svårt att snurra vänster i det här hoppet. Ja. Du såg på mig ju. Ja. Ja. Men ta i mycket med armarna. Du gjorde ju det när du var där nere, så gjorde du det utan skidor perfekt. Nej. Gjorde jag. Så om du gör så som du gör utan skidor. Ja. Wow! Jävlar! Boom! Var det nära? Nu är det! Kör igen! Upp igen! Kom igen, Mickis! Är du... Oh! Yeah! Wow!
What the fuck? Fan vad snyggt! Fan vad snyggt! Tack! Fan vad coolt, det var ju stort också! Ja, men det, jag är den enda som tar fart! Ja. Vem klarar först, Maja eller Ida? Den som tar mer fart. Okej, Ida. Nej, du har det. Ta lite mera fart. Ja. Lite till. Om jag står här måste jag bromsa då. Nej, men kör. Men... Wow! En gång till. Hej! Vad? Ida! Jag klarar det! Åh gud, det var jätteroligt! Nej, men upp nu igen! Ja. Inte hålla på med... Ida älskar Snapchat! Nej. Kolla hit då. Jag tycker att han ser så rolig ut. Jaha, det tror du var. Jag är stolt. Är du? Jag tycker det är bra att det känns som att förhållandet är kvar. Det trodde hon inte. Aj! Jag vill att ni ska prenumerera ändå! Ja, det är bra. Har du sett frillan? Aj! Jag ska gå... Aj, det där gjorde jätteont. Nej, det här blev ju bra avslut. Eller ska jag bara köra och kanske ha det? Ja, kör igen. Kör inte. Här, på med hjälmen nu. Men det gör bara ont i nacken, inte i huvudet. Okej, men då kan du gå upp. Okej, men kan du massera lite här? Men alltså, Ida. Mm. Du får inte vänta så länge mellan 360-sidorna, tror jag. Upp igen nu då. Upp med dig. Upp med dig. Ja, nu kommer en till. Oh! Jäklar vad nära! Oh my god! Är det fortfarande läskigt eller är det mindre läskigt nu? Det är mindre läskigt nu faktiskt. Ja. Säger jag nu, så nästa gång kommer jag typ dö. Nej! Nej! Det kommer säkert gå jättebra, Erik. Klarar du det? Hur gick det? Aj, ta mig i skidorna. Aj! Aj! Sluta! Är du döende? Vad gör du, Ida? Aj! Aj! Jag tror du får köra en gång till bara. Skämtar du med mig? Jag ska må. Vad är det du säger? Jag är rädd att få så ont som förra gången, för jag trodde på riktigt att jag skulle bryta båda underbenen. Det gjorde så jävla ont! Benen bara vek sig. Ja. Okej, jag kör. Ta i! Armarna! Ja! Oh my god! Det är verkligen Bambi på Alice! En gång till! Hej hej! Filmar du? Jag filmar lite högt. Nu dog den. Filmar den? Ja. Jag klarar den inte, men det är okej. Gilla och kommentera och prenumerera om ni vill att nästa sån här video ska vara med Oscar. Det vill jag, så tumme upp! Jag orkar inte mer! Hur jävla svårt ska det vara? Nej, nu vill jag hem och bada! Ida? Ja? Kan du göra en till? Det är sista, Ida. Ida, det är absolut sista. Kom igen. Jag gråter!
Alltså hur jävla döende i kroppen ska man behöva bli? Never give up. Never give up. Framåt. Så. Ska jag liksom boxa dem framåt. Så här. Okej. Puff. Framåt. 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 Vad ska hon göra? Framåt. Jag orkar inte. Alltså, jag är helt slut. Hon klarar det inte. Det är okej, Erik, att hon inte klarar. Ja. Jag är en 360. Men alltså, jag kan inte acceptera att det blir så här. Va? Men vadå? Du klarar inte! Men du har inte lärt mig! Det är du som har misslyckats. Fan, det där hoppet var ingen bra. Nej, det är hoppet som var dåligt. Jag tror vi slutar här.